heter Göran Malkar och startade Malkars träningscenter 1983. Det här är Anna Rodén. Är ansvarig för gruppträningen på Malkars anläggningar. Med fördel med de här virtuella klasserna är också för de här som är lite nyfikna men lite rädda och inte riktigt vågar. Man känner att man kan gå in, kanske köra en, två låtar, för det är kanske det man orkar. Och sen kan man smita ut, det är ingen som ser en riktigt på det sättet. Det finns ingen inspiratör som man känner står där fram och tittar på en, utan nu känner jag, nu är jag nöjd eller nu hänger inte jag med. Så då kan man smita ut utan problem. Eller bara smita in i slutet kanske också då, om det passade den tiden för en själv i alla fall. Så att det är valfriheten och lättillgängligheten är det som är den stora vinsten med de här virtuella klasserna. Väldigt bra nu också, det är ju när vi har det här med fortgjort och virtuellt och live. Det är ju det att, som du var inne på Anna, att är man lite osäker så går man på en virtuell och känner sig för. Och sen hoppar man in på en live-klass. Det gör ju att du känner lite säkrare. Det är inte frågan om att vi ska fasa ut de live-klasserna, utan det är ju snarare tvärtom. Mm. Vi ska öka intresset för de här typen av klasserna. Sen har vi ju de anläggningar som inte är så stora, där vi inte har möjlighet att ha live-klasser. Mm. Som kanske är väldigt mindre salar av utrymmesskäl, så känner vi att då är det ett otroligt bra erbjudande att kunna ha ändå gruppträning. Fast då blir det ju virtuell form.